I vår forskning så har vi sett att unga män är den grupp som kommer in, det vill säga som verksamheterna får kännedom om och har blivit utsatta för våld i högst grad. Men när man sen tittar på vilka som faktiskt tar sig till de här verksamheterna och hur det stödet när man väl är där ser ut, så förändras siffrorna lite. Det vill säga att unga killar får i någon mening mindre stöd än vad unga tjejer får vid de här verksamheterna. Och det finns väl olika förklaringar till det. Dels att man kanske inte eftersöker det som ung man. Men det kan också vara de föreställningar, de idéer vi som profession har, vi som professionella har kring den här målgruppen, som påverkar att det ser ut på det här sättet. Det är viktigt att forska om unga våldsutsatta killar av flera skäl. Dels är det en grupp som är tyvärr ganska utsatt för våld om man tittar på den statistik som finns. Det är också så att det finns en intressant spänning i det här offerskapet. Därför att manlighet och offerskap är i någon mening varandras motsatser på ett diskursivt plan eller liksom på någon slags föreställningsmässig plan. Vilket innebär utmaningar både för unga killar men också för de som finns till för att hjälpa dem. Hur man hanterar den här spänningen mellan manlighet och offerskap.